Jaha, då har vi avverkat en VM-kvalmatch borta mot Malta och Sverige vann naturligtvis, även om det satt ruggigt hårt åt en urusel landskamp av samtliga inblandade, utom Tobias Hussein som jag tyckte var pigg i sitt inhopp. Men det var inte det jag tänkte komma till överhuvudtaget, utan det faktum att vi möter länder som Malta och Albanien och att Andorra finns med i VM-kvalet och San Marino och fan det nu kan vara. De hör inte hemma i VM-kvalet tycker jag. Inte EM-kvalet heller för den delen. Jag tycker att man ska dela upp det så att det finns en grupp med länder som faktiskt har en möjlighet att ta sig till mästerskapen med kanske 3-4 lag i varje grupp. Och så får de andra kvala för att komma med i de här grupperna till nästa gång. Det kanske låter orättvist, men hur rättvist är det för Andorra att bara möta lag som är sjukt mycket bättre hela tiden och får spö med 10-0 varenda gång? Och samma sak skulle naturligtvis gälla många andra av de här blåbärsnationerna, för det finns kvar blåbärsnationer vad man än säger. Det är inte så att alla matcher är tuffa nu för tiden, det finns fortfarande en massa skitlag där ute. De skulle naturligtvis bli bättre av att möta de andra lagen som är på samma nivå, och de skulle bli bättre av att ha möjlighet att ta sig upp i den där gruppen med de riktigt bra lagen. Det skulle bli spännande, inte bara då vilka som tar sig till ett EM eller VM, utan vilka som får lämna den bättre gruppen och åka ner bland blåbärslagen. Och för de lagen skulle det bli mer spännande att se om de skulle få vara med och kvala till det stora mästerskapet året efter. Det skulle bli mycket mer spännande, det skulle bli färre landskamper, men de skulle betyda mycket, mycket mer. Och det tycker jag skulle vara vettigare.